komma till riksdagen och ha partikampen här. Det är en bra start när riksdagen slår ett slag för bordtennisen i Halmstad. Viss nervositeten då. Det var väl sen mellanstadiet man spelade någon mer riktig pingis. Men det skulle bli riktigt kul också att få möta sina politiska motståndare på ett annat sätt. Vad skulle du säga är dina styrkor som bordtennisspelare? Hyfsad reaktionsförmåga. Men jag märkte på uppvärmningen att jag skulle behöva ett större bord och lite lägre nät. Men vi får se om det går att åtgärda i matchsituation. När vi sökte VM så ville vi ju synliggöra bordtennisen, vi ville ju växa bordtennisen och vi ville göra det på ett hållbart sätt. Och vi har gjort det hela tiden i samarbete med staden Halmstad. Och detta är ju ytterligare ett steg då att vi gör det på riksnivå. Så jätteroligt, och vi tror ju och hoppas att detta kan faktiskt leva vidare efter vårt VM.